Ett återkommande drag i medias beskrivning av mera kända brottslingar är att man antingen demoniserar dem eller också idoliserar dem. Man söker sig till ytterligheter. I USA blev det väldigt påtagligt under depressionen på 20- och 30-talet där en mycket god andel av befolkningen levde under svår fattigdom. Samtidigt så finns det ju då ett antal förmågor som åker runt och rånar banker. Och jag kan nämna några då. Bonnie and Clyde är kända. Vi har John Dillinger som på 30-talet utnämns till samhällets fin nummer ett och sådana där. Extremt våldsamma rånare som skjuter ihjäl massor med människor och sådär. Men beskrivningen av dem och som de uppfattas av folket är att de närmast är någon slags Robin Hood-gestalter ju. I och med att de ger sig på banker. Deras vilja att dela med sig, den är nog tyvärr inte så hög. I Sverige har vi då hållit oss borta från den där typen av idolisering ganska länge. Och den som bryter det där mönstret är faktiskt en person som kommer att bli känd under namnet Bildsköne Bengtsson. Han heter egentligen Harald Bengtsson, han är född 1893. Han är en ganska okänd småbrottsling kan man säga som åker ut och in på landets kåkar fram till 1926. För då kommer detta att ändras. Det är nämligen så att han är på rymmen och han befinner sig i Karlsborg i Mellansverige. Och polisen kontrollerar honom, stoppar honom. Och då lyckas han krångla sig loss genom att påstå att han heter Oskar Larsson. Så han får gå då. Men nästa dag så upptäcker man ju polischefen då att det är ju Harald Bengtsson som han heter då, va? Så massa press naturligtvis som kommer införande på polischefens kontor. Och då ska han förklara hur han har kunnat göra det här misstaget. Eller då säger han så här att polisen har blivit lurad av en bildskön yngling med förtroendeingivande yttre. Och det är också då som Harald Bengtsson... Han blir nu Bildsköne Bengtsson med i stort sett hela svenska folket. Den där ryktbarheten är naturligtvis inte bra när det gäller för hans möjligheter att undkomma rättvisan. Och det där ökar ytterligare omfattning när han har slagit sig i lag med en ny kumpan som i media kommer att bli känd som Tatuerade Johansson. Och då inleder de en brottsturné som skulle bli en följetong i tidningarna. Och man tar sig fram i stort sett över hela Mellansverige här med polisen tätt i hälarna. Och det är ju inte som de här amerikanska bankrånarna som åker bil och sådär. Utan de här, de springer och de cyklar och de klättrar i träd och till och med simmar. Va? Det är någon svensk variant, någon sån här fattiglappsvariant på hur man flyr undan som förbrytare. En gång så är de väldigt nära att gripas utanför Örebro. De tältar dem på skogen då. Alltså det är inte så att de tar in på hotell och sådär, utan de lever då i tält och jordkulor och så vidare. Då kommer polisen farande, men Tatuerade Johansson, han har en revolver som han skjuter med då. Så med hjälp av den så lyckas man ta sig därifrån. Men de dyker upp 34 i Göteborg i oktober. Mitt i värsta höstrusket kommer in ett par figurer som ska köpa ett tält. Och det är liksom inte säsong för sånt då. Expediten, hon känner ju igen de här båda. Och så larmar hon polisen. Och då grips de. Och när de förs till polisstationen så är det både poliser och de båda gripna. Bildsköne Bengtsson och Tatuerade Johansson. Plus ett antal reportrar och fotografer. Efter gripandet så bjuder polismästaren i Göteborg vid den tiden som för övrigt hette Fontell. Han bjuder sina konstaplar på champagne. Och då är måttet rågat för den här, vad ska vi kalla dem för, den bildade medelklassen, va? Och det slutar med att det blir JO-anmälningar mot Fontell och såna här saker. Och den här typen av idolreportage och heroiseringar av förbrytare och deras aktiviteter. Då. Den får ett åtminstone tillfälligt slut.